Jag sitter här och testar mera utav en reverb som heter Oril River. Den låter riktigt bra. Jag hittade en förinställning här som heter Deep Cave. Och det låter ungefär som det gör vid en grotta. Man hojtar rakt in det. Ljudet ekar och fortsätter inåt. Det låter rätt bra. Och har man sen en subwoofer på här som jag har då så... Det hör ju inte ni på videon såvida inte ni har en egen subwoofer då. Synt då? Jo, jag använde en enkel gammal synt här som emulerar Yamaha DX7 eller DX6, jag kommer inte ihåg, DX7 kanske är. Och här har jag då laddat in, ska vi se, Sysex har vi där. Och det är, jag tror det är bank 0. Ja, det är bank 0. Och där har jag valt Geigen 1. Visat hur en av de här resetsen låter, men vi kan väl gå igenom några. Då stänger vi av den där. Ja, nu vet jag inte om det är den som är öppen. Det var det inte. Då kan vi stänga ner den där. Vocal pre-delay. Ambience. Darkroom. Vi tar här precision room. Nej, percussions room stod det. Pianohall. Synthesizer har jag inte provat. Ja. Cathedral 1.
Vision 1. Och när vi ska lägga på ett extra reverb där, då tar vi Realm. Och sen öppnar vi Orion River igen. Man kan ha mycket roligt med reverb, men samtidigt så får man kanske inte använda för mycket reverb, för det kan även förstöra, men oftast så låter det mesta bättre med ett reverb faktiskt. Sen beror det på hur reverben är inställd naturligtvis. Så ja, Orion River, gratis på plugins for free såklart. Det var allt för den här videon. Tack för att ni tittade. Ses i nästa. Hej upp.